Vi beställer ju kött ifrån gårdssällskapet som levererar kött från närliggande gårdar. Och då frågade jag om man kunde få köpa märgben av dem. Och då visade det sig att det bjuder de på om de har inne för tillfället. Så han hade med sig två märgben åt Elliot idag. Det är en ganska ny bekantskap för Elliot med märgben, så att men han tycker att det är gott, fast lite konstigt.